Hej, hej, hello. Jag ska, alltså jag vet inte vad det kallas. Och jag ska så här. Förlåt. Jag vill säga, ibland får man bara ett korn i halsen och det är skitont. Sjuka saker som folk har gjort mot sin kropp typ. Alltså jag vet inte hur man ska förklara. Jag ska börja. Ska vi börja med de här två så här bara random bilderna som liksom är bara random. De har inte till, de hör inte till temat med konstiga människor. Alltså konstiga människor med konstiga saker de har gjort med sin kropp. Den här. Så jag har fått ett mardröm av den här. Den här är så vansinnigt äcklig. Alltså det här kan vara den äckligaste bilden jag har sett i hela mitt liv. Alltså jag undrar om det där är ett riktigt ansikte. Vems är det i sådana fall? Det känns som en jätteäcklig skräckfilm typ. Alltså det här är det värsta jag har sett. Så obehaglig. Det här skulle hellre hör hemma i en skräckvideo. Alltså på riktigt, vad är det här? Jag fattar på riktigt inte. Och det finns jättemånga bilder på den här fisken ute på internet. Jag hittade typ 40 000 med samma fisk. Och jag bara... Alltså jag vet inte vad det är. Den är så obehaglig. Det är handskar. Alltså, ja, handskar. Alltså det är jätteroligt. Jag trodde på riktigt att det var kalsonger först. Alltså på riktigt, jag vill ha såna här. Jag vill ha såna fast en annan färg. Fatta vad coola. Folk kommer tycka att man är dum i huvudet. Men alltså jag älskar såna här saker som är roliga. Jag hittade en tröja som det stod WTF på. Och då tror man att... Ja, ni fattar. Men so where's the food? Bara så... Jag älskar såna här saker. Som är typ så här... Det är inte meningen att det ska vara så. Men det är så. Jag tycker bara det var roligt att vara med. Alltså, vem har gjort de här? Kan man köpa dem eller är det någonting som någon har gjort? Och är riktiga kalsonger? Som vi inte har dem. Okay. Det var de två random bilderna som jag bara hittade. Nu ska vi gå över till temat. Alltså fett läskigt, vad händer? Min dialekt switchar jättemycket. Först pratade man jättekonstig dialekt som jag inte ens har. Sen typ så här blev det min vanliga. Typ så här stockholmska. Och sen nu är det nog jätte... Alltså jag hatar det. Va? Alltså, sen jag flyttat hit så har jag blivit jättekonstig i min röst. Den här. Alltså ser ni hur vig hon är? Hon liksom håller upp sig själv med munnen dessutom. Det har jag tänkt på förut. Hon håller upp sig själv med munnen. Först och främst är hennes rygg så vig så att det ser ut som att hon bryter den. Och för det andra så är hon så stark i munnen så att hon håller upp sin egen kroppsvikt med munnen. Alltså för det första aj i tänderna och för det andra, alltså har hon ens en ryggrad då får jag fråga. Alltså på riktigt. Jag har aldrig sett någon sån där vig i ryggen i hela mitt liv. Och jag fattar inte, kan man böja ryggraden? Det är ju ett ben. Jag fattar inte de som är sådär. Så där mycket kan man väl ändå böja ryggraden. Okej, obviously eftersom hon gör det. Så fett kul att vara sådär vig i ryggen. Fett, alltså, fast vad ont hon ska ha. Hon måste ju bli en sån här som blir jättestel när hon blir gammal. Men alltså... Det är bara så cool, jag har inga ord. Alltså jag fattar inte hur, alltså, hur länge har hon stressat liksom. Hela sitt liv, eller? Okej, nu tar vi nästa viga person. Jag tror hon är en sån här contortionist eller vad det heter. För de har såna där dräkter allihopa typ. Jättekonstig vinkels och hon ser inte ut att vara människa. Erkänna att alltså, det är inte normalt att kunna göra sådär. Men det ser så coolt ut. Alltså man vill bara typ kunna göra så och bara... Det ser ut som att hela hennes höft har hoppat bort liksom. För det känns som att ryggen, alltså om man bryter den när man är död liksom. Man kan ju överleva men det är väldigt, väldigt svårt. Så att... Fast visst, de tar det sakta så att de böjer ut lederna så här. Men ändå... Och den här är väldigt lite, väldigt mycket. Jag blev typ lika rädd för den här som jag blev för fisken. Det jag undrar först är, vad är det han drar ut kinderna med? Och sen undrar jag, vem kommer på att göra så här? Bara, jag vill dra ut mina kinder så att jag ser ut som ett spöke. Och för det tredje typ så här, aj. Liksom, va? Han måste ju ha jättetunt skinn på kinderna. För kolla, jag har bara så här. Tjockt kvinna, hur kan man inte göra sådär? Och halsen liksom, ew. Och det ser ut som att hans ögon ska ploppa ut. Jag tycker det här är jätte obehagligt. Fast det ser lite coolt ut. Typ. Nej, det var coolt. Och jag tror han har någon sån här nu kliar det på mitt bröst. Det kliar alltid där, jag vet inte vad det är. Okej, nej, tänk mer det där. Alltså nej, kan jag sluta cringe i varandra video? Jules, alltså om du tar med det där, jag dör. Den här videon kommer få 50 dislikes bara för det där. Okej, det är inte ens 50 personer som likar. Kan jag bara sluta göra sånt? Alltså grejen är att i verkligheten så bryr mig inte om det här. Jag typ så petar mig i näsan och bara kastar det på väggen. Jag älskar att pilla navelud.
Det är det bästa som finns. Alltså jag har dock inte så mycket navelludd. Nu får ni inte tro det. Alltså vad är navelludd? Vad är det för något? Vad är det för något? Och den här. Hon blev lite solbränd kan man väl säga. Hon ville bli brun. Och nu ser hon ut så där. Hon ser ut som en chokladboll. Man vill bara typ smaka på henne. Det ser jätteläskigt ut. Och vem vill vara så där brun? Visst att vara lite så här solkysst typ. Det är jättefint. Men inte att vara så där brun. Alltså då är man verkligen för brun. Hon ser verkligen ut som choklad. Och så såklart ska hon ha en neontröja så att det ser ut som att hon är ännu brunare. Look at this. Lite för stora. Hon har ju då såklart sprutat in botox i sina läppar. Det kanske ni ser. De är typ så här perfekt runda och jättestora. Alltså, jag tycker inte det är fint. Man ser ut som en anka typ. Jag vet, alltså jag tycker bara det är jättefult. Förlåt. För om typ någon där ute älskar det, men det är bara inte min stil. Hon har då kört lite för hårt med botox. Jag har med botox i läpparna. Är det det man sprutar in där? Silikon man har i läpparna. Ska jag sluta? Kan jag sluta? Jag vet inte ens vad jag menar med det där, om jag ska vara ärlig. Jag har ingen aning. Den här videon kommer bara bli cringe och folk kommer tro att jag är dum i huvudet. Och det är jag också, så ni tror inte, ni vet. Vi går vidare till nästa bild. Ska jag vara ärlig, tycker jag bara jättesynd om den här personen. Jag tycker inte dugg att det... Nej, jag tycker bara synd om den här personen. För att jag vet inte om det här är att han har fått någon allergisk reaktion. Eller om det är faktiskt att han har botoxat sådär mycket. Men det ser dock ut som en allergisk reaktion på något sätt. För att det är typ så här rött på näsan och på kinderna. Jag tycker bara, alltså jag har inget mer att säga än att jag tycker synd om den här personen. Det måste ju göra ont för det första att vara sådär liksom. Han kan ju knappt se. Och sen måste det ju vara typ så här pinsamt också. Så jag tycker bara synd om den här personen. Jag blir ledsen. Kärlek till dig. Jag vet inte om det är en tjej eller kille. Men support this person. Ja, det här är samma sak. Det här är läskigt. Aldrig någonsin i livet. Jag tycker töjningar är jätteäckligt. Alltså det ser ut som att örat kommer sprängas vilken sekund som helst. Men jag fattar de som vill ha så här små. Det tycker jag också är fint. Men inte så där stora töjningar. Tatuerat loss på ansiktet. Jag visste inte ens om man fick tatuera ansiktet. Det är fint med typ lite piercingar. Jag skulle typ vilja ha en här. En jätteliten med sån här prick i näsan. Just att han har ju bara satt dem på random ställen. Bara lite var som helst. Bara, där vill jag ha den. Det kanske betyder någonting. Men jag som inte vet vem man är eller känner eller någonting fattar ju inte. Och vad är det här bandet den här runt? Någon plåster runt. First of all, är det läppen han stretchar ut? Jag tycker bara det här är jättecreepy och jag fattar inte vad det är. Det är typ som någonting i Afrika, de stretchar ut sina saker och sina huvuden. Och alltså de stretchar ut allting på kroppen typ. Sin näsa, ibland har jag sett alltså... Sin huvud, ja visst, de typ så drar upp huvudet och halsen och öronen och munnen och allting på riktigt. Jag tycker det är jätteläskigt. Och den här, var beredd på den här. This is not the operation, you guys. This is like real. Ni bara, alltså det där är inte på riktigt. Jo, googla upp det för det är på riktigt. Och jag fattar inte för det första hur hon kan orka gå. För de ser så tunga ut. De ser ut att väga minst 5 kilo styck liksom. Jag tycker det är jobbigt. För hon måste, jag kan tänka mig att hon måste liksom bära omkring sina bröst. Nej, jag tycker bara det ser jobbigt ut. Och sen liksom, hur? Jag undrar bara hur? Konstigt. Men, synd om henne för att de är säkert jättetunga. Hon ser vara glad i alla fall. Ja. Hur saker hon är glad så spelar det ingen roll. Jag tänker avsluta här nu för att den här videon är klar. Jag har inga mer bilder att visa. Åh, vad hände? Och nej, har jag suttit så här hela tiden? Snälla, säg att man har sett mig. Jag får panik om man inte har sett mig. Jo, man har ju sett mig. Åh, tack och lov. Min panik där. Kan jag inte klappa? Kommentera på saker, typ så här, världens läskigaste skolor. Jag är jättetrött. Ja,
Alltså jag har sovit 8 timmar. Det är det. Alltså jag sover alltid 8 timmar och det är typ det man behöver, tror jag. Jag blir alltid så trött. Jag måste typ sova 11 timmar för att vara riktigt, riktigt utvilad. Jag har panik för att jag har stått dygnet så... Ni fattar inte. Jag går och lägger mig 7. Jag skojar inte. 7 på natt eller på morgonen alltså. Jag börjar skolan väldigt kort tid och jag kommer inte hinna sno dygnet, för att när det är skolan måste man gå upp typ 7. Och jobba en hel dag och vara fett trött när man kommer hem. Så hur ska jag orka? Alltså jag har ju fortfarande inte fattat att det är skolan börjar. Nu börjar det komma såna här back to school videos överallt. Och det börjar stå i tidningen att snart är skolåret här. Jippi, man bara nej. Vadå jippi? Är du dum eller? Det är fett tråkigt. Alltså det är lite kul för att det är så spännande för att man börjar en ny så här klass. Nu låter det som att jag ska börja en ny skola. Men... Nej, nu tänker jag tillbaka på när jag började. Alltså, det var så cringe. Alltså, varje ny skola jag börjat i har varit så cringe. Alltså, jag kommer där och bara... Hej. Och sen alla bara... Hej, alltså, vad gör du här? Man bara, alltså, har du glömt att jag ska komma idag? Eller man bara... Och sen är det cringe. Och sen bara, man sitter man där på bänken och bara... Ja, som ni alla vet så är det här en ny elev. Välkommen. Och sen... På typ rasterna så kommer alla fram till mig och frågar bara, vem är du? Typ så här, till och med en månad, typ till och med när jag har gått typ så här 2 månader så kommer det fortfarande fram folk och bara, vem är du? Vad heter du? Jag bara, kom härifrån. Jag hatar att börja nya skolor. Och det värsta är att jag har gjort så vansinnigt många gånger också, för att vi flyttar typ hela tiden. Men förhoppningsvis nu så bor vi kvar här, för jag orkar typ inte flytta och jag vill absolut inte byta skola, för det här är typ den enda skolan som någonsin har varit bra. Alltså, jag är jättetrött. Och jag är skithungrig. Jag visste inte ens det till nu. Alltså det jag menar med det här med min mat och att jag har gått ner i vikt och sånt. Jag känner typ inte hungerkänsla förrän jättelänge. Alltså jag kan gå tom i magen i typ 8 timmar innan jag känner någon hungerkänsla. Och man ska ju typ äta var tredje, fjärde timme. Men jag äter typ var 8:e timme. Så det är inte bra. Men nu ska jag sluta kommentera. Och prenumerera och gilla och dela och sånt där. Så hörs vi i nästa video. Hej då. Nej men hej då på riktigt.